Eriksson till Tobias Gustafsson. Jag skulle säga att man borde spela innebandy för att det är en väldigt enkel sport som samtidigt är väldigt rolig. Jag tycker att folk som är nya i Sverige borde testa innebandy för att där kan man träffa nya människor. Att vara på plats och förbereda oss inför VM samtidigt som vi kommer göra en hel del aktiviteter där vi delar med oss av våra kunskaper och erfarenheter till Singapore som är ett innebandyland på frammarsch. Carlson, that's a great goal. That's a great goal from Carlson. Sweden doing what Sweden do. Maja Wiström makes it Sweden 1.